Det som är väldigt, väldigt bra, det är dels att vara ute och gå. Promenader är mycket bättre än vad folk tror. 3 promenader i veckan kan höja konditionen och syreupptaget med 30% på 8 veckor. Vi mäter ofta, så vi ser det väldigt tydligt. Och det räcker med promenad? Man ja, och man får ta i lite så att du blir lite andfådd såklart, men det räcker faktiskt. Så att det är en väldigt bra grund att hålla på. Kan man springa såklart jättebra också. Och sen gillar man att gå på gym, det är fantastiskt. Men gillar man inte det, eller under coronatider att man kanske inte vill, så ta en stol och vara hemma eller på jobbet eller var du är någonstans. Och så välj en siffra. Gillar du någon siffra? 8, 10 eller 12, Martin? Vilken väljer du? 1, den fick du inte välja. Nej, men ta 5 då. Nej, 8, 10 eller 12. Ja, okej. 8 då. Jag tror så här, välj en siffra och så bara bestämmer man sig för, nu gör jag de här 4 övningarna och så gör man det 8 gånger och så kanske 5 varv, eftersom du sa 5. Ja. Så jag tänker, benböj, bara sätt dig ner på en stol, låt nuddan eller rumpan nudda. Mm.